Det visar sig sedan att skottlossningen i huvudstadscentrum är riktad mot 2 rappare och 4 till 5 andra personer kopplade till Dalen-nätverket. Rapparna är signade till ett skivbolag med kopplingar till Dalen-nätverket. Enligt uppgifter är det 2 skyttar, en Glock och en Walter som används och det skjuts mot alla som står på platsen. Ena vapnet ska även ha klickat. Enligt samma uppgifter träffas bara 39-åringen som också är vid platsen och inte är måltavlan för skotten och avlider. Efter det som kan beskrivas som några dagar av relativt lugn i Stockholm efter hemlig kameraövervakning har pågått vid utvalda adresser samtidigt som många har gripits, så började den intensiva konflikten mellan kurdiska räven och greken samt nätverket Foxtrot och Dalen och andra involverade nätverk eskalera igen i en andra våg. 26 januari 2023. Åklagarmyndigheten meddelar att 7 personer gripits och anhållits på grund av en blixtinsats efter tillslag på flera adresser i Sundsvall på torsdagskvällen. Flera är misstänkta för bland annat förberedelse till mord och grovt vapenbrott. Polisen gjorde tillslag på flera adresser runt om i Sundsvall under torsdagskvällen. 7 personer anhölls och automatvapen, knark och termosbomber togs i beslag. Vice chefsåklagaren och polisen i Sundsvall säger att de är mycket nöjda för att de genom den framgångsrika insatsen kunnat förhindra att flera grova våldsbrott skett. Bland annat ett mord och ett antal sprängningar. Enligt vissa uppgifter ska flera beväpnade personer ha gripits i en bil. Vid tillslaget var de maskerade och hade tejpat handleder och fotleder. Ett vanligt sätt att förhindra att lämna DNA vid ett brott. Av de som har anhållits har flera lokal förankring, men det var även personer som har rest in från andra städer enligt åklagaren. 2 av personerna var under 18 år. Enligt uppgifter så hittades minst 2 Kalashnikovs, 3 pistoler och 2 bomber i samband med insatserna. 4 av 7 anhållna häktas sedan under helgen. Det handlar bland annat om en kvinna i 20-årsåldern, en 22-årig man, en 20-årig man och en 17-årig pojke. Kvinnan häktades på sannolika skäl misstänkt för grovt vapenbrott och grovt narkotikabrott och har medgett brott. Misstankarna mot de övriga anhållna rör förberedelse till mord, grovt vapenbrott, grovt narkotikabrott och förberedelse till allmänfarlig ödeläggelse samt brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor, grovt brott. Dessa individer kopplas till kurdiska rävensidan av konflikten. I Stockholm greps också flera personer i räder i Solna och Sollentuna under torsdagen. Vid 15-tiden slog polisen till mot en bil i Sollentuna och 4 personer kunde gripas. Personer som skulle frihetsberövas i ett utredningsärende som rör grov brottslighet försökte komma undan polisen i Råsunda under torsdagskvällen. Minst 2 personer kunde gripas. Ett vapenliknande föremål togs i beslag och personerna misstänks för grovt brott mot vapenlagen. Det har ett samband med den grova brottslighet som vi har att arbeta med i Stockholm, säger polisen. I bägge ärenden är det individer enligt uppgifter misstänkta för inblandning i den senaste tidens våldsamheter och vissa för att vara bombmakare åt nätverket Foxtrot. 27 januari. Flera larm kom klockan 03.38 om en explosion. Explosionen hade inträffat vid ett flerfamiljshus i Akalla. Entrén skadades i detonationen, det blev skador på en port och några fönsterrutor. Attacken är riktad mot kurdiska räven, då en rappare kopplat till bronätverket är knuten till adressen. 28 januari. Polisen får ett larm om skottlossning i Skogås centrum söder om Stockholm i Huddinge kommun. Klockan 6:12 på lördagskvällen. Flera skott ska avlossats inne på en sushi-restaurang och en ung man ska ha träffats. Ett vittne som kom in på restaurangen strax efter skjutningen uppger att det då inte fanns någon gärningsman kvar på platsen. En ung man låg böjd över ett bord och under honom hade det samlats en pöl av blod. En person såg ut att gömma sig bakom disken medan andra personer satt som i chock, berättar vittnet. Enligt uppgifter ska minst 2 skott ha avlossats och offret ska ha träffats minst en gång i bakhuvudet. Enligt uppgifter ska offret vara 15 år gammal och misstänktes vara inblandad i flera skottlossningar och sprängdåd utförda i januari.
Dödsoffret kopplas till Grekensidan av konflikten i Stockholm. En ung man under 18 år som är misstänkt för medhjälp till mord har gripits och anhållits enligt åklagarmyndigheten. 29 januari. Det första larmsamtalet från Finsta i Bro kom klockan 02.16 om en hög smäll. På plats kunde polisen konstatera att en port till ett flerfamiljshus fått omfattande skador. Adressen är kopplad till en rappare och hans 2 bröder. Samtliga anses av polisen ingå i Bronätverket som är knutna till nätverket Foxtrot, så attacken är riktad mot kurdiska räven. Klockan 03.59 samma natt kom larm om en ny explosion, den här gången i Upplands Väsby, på Hagvägen. På plats kunde polisen konstatera att en port hade sprängts vid ännu ett flerfamiljshus. Senare under söndagen meddelade polisen att en man i 25-årsåldern anhållits skäligen misstänkt för allmänfarlig ödeläggelse. Attacken är riktad mot kurdiska räven. Den 18 januari sprängdes det i Kista mot en adress kopplad till Greken. 3 män ska häktats för sprängningen i Kista. En 16-åring som även är häktad misstänkt för mordförsök i Rågsved i september 2022 efter en skottlossning. En 23-åring kopplad till ett nätverk i Södertälje samt en 25-årig man från Upplands Väsby som är skriven på adressen där sprängningen sker i Upplands Väsby. 25-åringen har nyligen avtjänat ett fängelsestraff på 3 år och 6 månader för grovt vapenbrott och grov misshandel, samt blev även några dagar efter sprängningen misstänkt för grovt narkotikabrott. Attacken är riktad mot kurdiska räven. 30 januari. Polis och nationella bombskyddet var klockan 09.00 på morgonen på plats vid en adress i Kungsängen på Hallonvägen i Upplands-Bro kommun nordväst av Stockholm. Polisen utrymde 2 våningsplan i flerbostadshuset. En 30-årig man grips och är frihetsberövad. Mannen misstänks vara inblandad i de sena veckornas våldsvåg i Stockholm och misstänks ha tillverkat sprängladdningar som används. Polisen såg spärra ut föremål från bostadshuset och på måndagskvällen uppgavs det att polisen ska ha hittat flera skarpa bomber i den gripna mannens lägenhet under morgonen. 30-åringen greps och misstänkt för brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. Sedan julhelgen har 15 sprängningar inträffat i Stockholmsregionen och enligt flera källor ska flera av sprängladdningarna ha tillverkats med bil- och mc-batterier som utlösare. Den misstänkta tros varit bombtillverkare och greken. Vad man hittills ska se med alla gripande och häktningar är att många som är utförare vid dessa våldsdåd verkar vara frilansare. Det vill säga tar beställningsjobb för skjutningar, sprängningar och mord eller hjälper till på andra sätt för betalning, men inte själva är inblandade direkt i konflikten. Eftersom många av dessa är kopplade till helt andra utomstående kriminella nätverk men utfört våldsdåd mot någon sida, så kan det leda till att andra gäng dras in i konflikten och tvingas välja sida, vilket kan leda till en helt ny nivå av förödande förstörelse och våld. Nu när blod har spillts och liv har gått förlorade så ser många insatta inte att någon fred kan göras eller köpas i denna infekterade konflikt.